var på Lanzarote. Fast vi hade telefonen på. Och Triona, hennes syster, hade varit och tittat till Lian. Fast att Lian tyckte att hon var vuxen. Och fast vi ville inte att hon skulle vara ensam. Så att, och hennes bror var där. I närheten. Och jag minns att jag sa det då på Lanzarote. Jag sa det till honom, till Anthony. Vi hade varit ute. Vi brukade inte vara ute och dricka och sådär, men jag sa det när vi gick hem att jag skulle, vi hade varit ute och ätit, och så sa jag att vi skulle köpa med oss lite vin och ta ett glas på hotellet. Och sen när vi kom till hotellet så ångrade jag mig. Sa att vi tar lite te och skorpor istället, och så tittar vi på en film. Och halvvägs in i filmen så sa jag det till honom, till Anthony. Och det är sant, jag sa att Lian är 18 nu. Vi kan inte göra så mycket mer nu. Alltså, vi har levt ett fantastiskt liv med barnen. De är utflugna. Lian kommer säkert börja på college. Men det är tid att vi tar ett steg tillbaka. Att vi liksom tänker på oss själva. Att det är du och jag nu. Ja. Och så sa jag till honom att du är min bästa vän. Och han skrattade. Och sen sa han detsamma, och sen så skrattade jag, och sen så gick vi och la oss. Och klockan var 12 ungefär, och det var då det ringde, och så visste jag att det var om Lian, fast att jag vet inte, jag bara visste det. Och så hör jag hur Anthony, han skriker och vrålar och ropar i telefonen att Lian är borta. Och så säger han, var är hon då? Och jag... Han säger det en gång till. Lian är borta, var är hon då? Fast att han förstår. Och så bara säger han då, vår son säger att pappa, Lian är död. Och han bara tappar allting. Och jag tar telefonen och så säger jag, var är hon någonstans? Och hon säger, han säger, pappa, mamma, hon ligger här i sängen. Och så berättar han för mig vem som är där. Och så prästen är där. Och polisen är kvar och doktorn har gått. Ambulanspersonalen, de har åkt. Och han säger att mamma vill ta henne härifrån. Och jag frågade, finns det något brev? Jag vet inte, jag vill bara veta, finns det något brev? Han sa, nej, det finns inget brev. Men så kommer polisen och säger att det finns ett brev. Så jag ber honom att han ska läsa det högt. Så han läser brevet. Och sen frågar jag vem som är i rummet nu. Och han berättar då vem som är där i rummet. Och så säger jag att jag ber honom att han ska be alla lämna rummet så att jag får prata med henne, och att han ska lägga telefonen till hennes öra. Och så hör jag hur han säger att alla ska gå, och sen så säger jag till henne, Lian, gumman, mamma och pappa kommer hem snart. Det kommer inte dröja länge, så är vi hos dig, och så kommer vi att ordna allting.